Den har vi. Och det är jättefint att ge till gav till Gösta, men till gav till Roger. Väldigt fint att köpa i extra jobb. Du kan opleve hvad som helst. Det kan være så umuligt.
Det kan vara så hopplöst. Men oavsett är det ingenting som vi möter i livet som kan ändra på Guds ord. Eller ändra på vem Gud han är. Vem av hans nåde, den är mig. Vem av vaknar du med huvudpine? Hans nåde är nya. Vaknar du med smärtor? Hans nåde är nya. Vaknar du med frukt? Hans nåde är nya. Uansett vad du vaknar upp till. Jag sa jag skulle inte präka längre, så nu ska jag sluta. Men jag hade en god vän. Jag har många goda vänner. Men en av dem, för han blev frälst, så var han rockmusik över USA. Så blev han frälst. Och du vet, gamla rockmusiker, de sjunger och spelar lite annorledes. Och när han kom, han var med på någon av mina möten i USA flera gånger, så han kom med allt sitt utstyr. Han var alene, men det var allt han hade i allt det där. Det var helt orkester. Och så var det en sång. En liten så gott. No more blue Mondays. Ikke fler blå mandager. Varför mandagen skulle vara blå, det vet jag inte, men det var alltså negativt. Hans nåde är ny med vem och vad? Every morning. Hans nåde är ny oavsett om det är krig i Europa. Vilket är förfärligt. Men hans nåde är framdeles ny. Eller som nästan det första vi hörde när vi kom till Norge, jag tror det var 3 januari. Nästan det första ord vi hörde det var: strömmen är så dyr. Och det här är säkert. Men sedan strömmen är dyr, hans nåde är ny. Det må vara. Uansett, du kan remse det upp och du kan skriva hela listan av negativa ting och besvärliga ting som händer i vår liv, som händer för oss allesammen. Hans nåde är framdeles ny vän nästa morgon. Hans trofasthet är icke hört upp. Jag tänkte, är du född på ny? Vådan är jag född på ny? Det är inte kötets födsel, men det är vid hans ord och vid hans ande. Så den ande som jag har fått är en ny ande i mig. Den ande ska inte dö. Vi ska inte dö. Vi ska inte dö. Jo, lägemet får gå, det vet vi. Men jag är inte lägemet. Jag är en nyfödd ande. Hans nåde är ny för många. Det har ingenting med födelse att göra. Vet den ande, står där i Romarbrevet. Där råper vi Abba far. Det betyder far. Gud är vår far. Den ande. Grunden till att Jesus vann seger, det var ju för att han vann över döden. Allt det han hade gjort intill han döde på korset är ju fantastiskt. Men allt det vill upphöra hvis han inte vann över döden. Graven är tomme. Graven är tomme. Men du var allt för fasthållande i graven. Men han gick ut av graven. Den ande bor i oss. Hans nåde är nya morgon. Hans trofasthet är icke hört upp. Halleluja. Visst är icke med salig så präkar man sig så. För våran kan du präka glädjens evangelium och så icke bli glad själv. Det är ju något fel på dig. Glädjen i Herren är vår styrka. Ja, men alltså, du vet inte vad den jag gör. Nej, men du vet heller inte vad den jag gör. Men jag vet våran Gud har det. Han slår därför deras ny. Vär morgon. Hans trofasthet är gjort upp. Halleluja, tack och lov, tack och lov.